Som jag har lovat, så jag ska räkna dessa då. 1160 och 1161. Det är lätt att följa deras resonemang, men kanske det är några av er som tittar, kanske det är lättare att se det aktuella genomgången då. Lite mer rörlig på något sätt. Ska vi titta? 1160. Där A. Vad säger den? Roten ur 25. Adderar med roten ur 2. Multiplicerar med roten ur 50. Som ni ser, 25 kan vi redan ta roten ur, så tar vi 5. Nej, förlåt, varför har jag plus och minus? Den här kan vi använda en av dem vi har lärt oss. Roten ur av A multiplicerar med roten ur av B blir det roten ur av AB tillsammans. Så kan vi göra den här. Då blir det 2 multiplicerat med 50, blir 100. Då kan vi ta 10. Då har vi 15. B. Vad säger den? 9 upphöjt till en halv. Adderar med 4 upphöjt till negativ 0,5. Som jag har sagt innan, a upphöjt till en halv är samma sak som roten ur a. Så om vi tar roten ur 9 här nu då, bara för att visa. Därmed, vi har negativ, så vi kan inte göra den. Vi måste använda den här principen. A upphöjt till negativ n är lika med 1 dividerat med a upphöjt till positiv n. Så har vi 4 upphöjt till 0,5. Där kan vi börja. Så har vi 9 adderat med roten ur 9 plus 1 dividerat med roten ur 4. Så har vi 3 plus en halv. Då har vi 3 och en halv, 7 halv eller 3 och ett halv. Om ni vill svara på det sättet också. Och då har vi 11, vad säger jag, 1161 där då. Så jag ska gå igen och visa att en, aha, okej. Den här som, och det här är jätteviktigt att ni kommer ihåg sen. Vi har visat att n dividerat med roten ur 2 är lika med roten ur 2 dividerat med 2. Vad ska man göra med den här? Många matematiker, eller många lärare i matematik också, tycker inte om att roten ur är under. Och de vill inte ha heller negativ exponent. Så det är jättemånga som de inte vill. Så de kan säga så här. Men jag kan väl göra den till. Jag kan väl göra den där till perfekt kvadrat. Alltså 2 gånger 2 är 4. Så det blir perfekt kvadrat. Så allting som jag gör med nämnaren så kan jag väl också göra med täljaren. Det är därför att ni fick den där. Så. Och då har vi roten ur 2 dividerat med 2. Det beror på vem är en lärare sen. Några lärare accepterar att ni får svara på det här sättet. Men de flesta lärare vill inte det. De vill inte att ni ska ha negativa exponent och de vill inte ha att ni ska ha kvadratroten där nere eller roten ur där nere. De vill att det ska vara där i täljaren, inte nämnaren. Så lycka till. Jag ska lösa de uppgifterna som finns i boken. Och hoppas att du kommer att titta om du tycker att det är svårt att förstå vad som finns i och hur man löser dem. Och även om man tittar på facit ibland, det kan vara svårt att förstå. Okej, vi ses.